Välkomna till presskonferensen här idag. Idag är det en dag här i Marks kommun när vi stöttar varandra och som jag har sagt tidigare tillfällen, vi får verkligen ta vara på varandra och tänka på de drabbade i den händelse som har varit under gårdagen. Jag tänkte här idag att kort inleda lite grann med några olika punkter. Sen så tänkte jag kort lämna över ordet till Peter Landgren, vår kommunalråd, som är kollega då till Thomas som ni träffade igår. Och sedan så har vi Dennis Reinhold som är förvaltningschef på barn- och utbildningsförvaltningen. För det första så är det ju det som hände igår var ju en väldigt allvarlig olycka. Och det får vi ta till oss. Det som hände uppe i Norrland där var en katastrof. Våran personal som var med lärare gjorde en fantastisk insats på plats med att hjälpa de skadade och som var och gav första hjälpen och annat. Så det är ett stort tack till de som gjorde fantastiska insatser under gårdagen. Naturligtvis är det katastrofupplevelser som de har som vi får stötta dem nu när de kommer tillbaka kring. Samtidigt var det en allvarlig olycka. Med allvarliga skador, mycket allvarliga skador. Och det gör också då att identifieringsarbetet är någonting som tar tid. Så man behöver det här med polisen behöver, för att vara 100% säker när det gäller att identifiera de skadade. Så är det på det sättet att det är en sak som tar en del tid. Och därför är det på att vänta med att offentliggöra de namn, och det är någonting som då polisen sen kommer att stå för när det gäller att tillkännage de som har omkommit här. De här tre personerna då, som alla är då ungdomar. Så att som sagt var, vi hade igår en väldigt, väldigt allvarlig olycka där vi då från kommunen har stöttat och informerat på det sättet vi har kunnat. Samtidigt är ju det här en olycka som har påverkar hela våran kommun skulle jag vilja säga. Marks kommun är en kommun som har mycket rikt föreningsliv. Många känner varandra. Många är på ett eller annat sätt påverkade utav den här händelsen. Och det ska vi ha förståelse för. Och det är också viktigt då att vi tillsammans kan stötta varandra. Jag fick till exempel information precis nu att man uppe i Örby har, och där du har varit Peter, haft minnesstunder och tillsammans där med bland annat kyrkan och med också idrottsföreningarna där i den delen av kommunen. Och vi kan säga att på det sättet att elever här som har varit med på den här utfärden kommer ju från en mängd olika delar av kommunen. Det gör också det att i hela våran kommun på ett eller annat sätt är påverkad utav den här händelsen. Och därför är det viktigt nu att vi på olika delar i kommunen stöttar varandra och ger det stöd till både anhöriga, till klasskamrater och andra. Och inte minst också då lärare som har varit med om de här traumatiska upplevelserna som jag inledde med. Vi från kommunen som sagt, vi stöttar det här arbetet nu på det sättet vi kan. Och verkligen tänker på inte minst då som jag sa, de anhöriga. I det här arbetet som kommunen då har drivit så har vi också haft ett väldigt nära samarbete med till exempel närliggande kommuner. Och vi har också haft löpande samverkan med länsstyrelser och myndigheter uppe i Norrland. Och jag vill framföra ett stort tack till den samverkan som vi också har haft då med till exempel då Jämtland Härjedalens kommuner och länsstyrelsen där uppe. Så det har varit ett väldigt nära och tätt samarbete med löpande koordinering och samverkan för att bland annat hantera praktiska saker. Vi har ju två dimensioner här i den här hanteringen. Vi har dels den praktiska delen, men vi har också den andra delen. Det vill säga att ta vara på varandra och se att vi kan allihopa här gå vidare utgående från det som har hänt här i Mark. Utgående från den aktuella händelsen. Det var lite grann inledningsord från mig. Jag tänkte jag lämnar över kort till dig Peter. Ja, mycket kort. Det första, det är precis det som Lars säger, att Marks kommun har sorg idag. Alla är vi berörda.
och tänker speciellt på de som nås av dödsbud nu i närmaste tiden, men också de som är allvarligt skadade och både familjer och anhöriga, samt naturligtvis alla som har varit med om en traumatisk upplevelse. Och där finns det egentligen inga ord mer än att hjärtat slit nästan sönder av detta, och det är ingen klisché utan det är verkligen så. Och det är liksom den ena biten, och det är ett arbete på lång sikt. När journalistkårens no offense på något sätt inte längre har detta som en nyhet, så kommer detta att finnas kvar bland människorna i Marks kommun på olika sätt. Och därför är det viktigt med anhöriga, med de som har drabbats rent fysiskt och psykiskt, men också alla de som har ställt upp som frivilliga. Och jag tänker inte minst på lärarna som redan igår ställde upp mangrant och har varit mycket professionella. Men förr eller senare så måste de också börja hantera vad det är som har hänt. Och det är den ena bilden jag har med mig. Den andra bilden som har gjort mig lite stolt över att vara medborgare i Marks kommun, det är faktiskt alla dessa frivilliga arbetare som har ställt upp. Människor som inte egentligen har haft någon uppgift, som var på Ängsskolan redan igår, stöttade på olika sätt, grät med dem som grät och delade sorgen. Förutom då kyrkan, räddningsförbund, andra sådana. Och igår direkt när nyheten var känd så ringde till exempel kyrkoherden i Horres församling och sa att, som ju ligger några mil härifrån i kommunens ytterkant, och sa att vi ska också ha församlingshemmet öppet idag. Så delaktigheten bland kommunens invånare är någonting som, ja, det finns inte ord för att säga hur tacksam och också stolt jag är över det. Ja. Jag kan från skolans sida bara bekräfta det och understryka egentligen det som både Lars, vår kommunchef, och Peter Landgren här berättar om nu då. Vi har ju tagit emot eleverna i morse, och vi har ju ingen organiserad undervisning här på förmiddagen, utan det handlar om att ta hand om varandra, det handlar om att krama varandra. Det handlar om att vara uppmärksamma på varandras behov och stötta varandra så gott det går. Och till vår hjälp så har vi elevhälsan, vi har de här frivilliggrupperna, vi har räddningstjänst, vi har polis. Det är många som är, inte minst kyrkan, så där, som är involverade i att stötta oss i det här första fasen av det tunga arbetet. Vi har många kommuner också som har hört av sig till barn- och utbildningsförvaltningen, där de erbjuder sin hjälp, där de ställer resurser till förfogande och sådär. Och det är lite grann det som vi ska titta på här tillsammans i eftermiddag. Där det handlar om att samordna de resurserna. Det handlar också om att försöka klura ut vilka behov har vi här på kort sikt och på lång sikt. Vi har många praktiska frågor som dyker upp. Vi exempelvis skulle ha ett nationella prov imorgon. Det dyker sådana praktiska frågor upp som vi måste lösa. Så att det är både en mängd i sorgarbetet och många praktiska frågor som vi måste ta hand om löpande här nu. Det känns väldigt, väldigt gott att det är inte bara från vår kommun, utan också från så många andra kommuner och organisationer som hör av sig och erbjuder sin hjälp. Så fort vi har formerat oss och bilden klarnar, så kommer vi att kunna utnyttja det stödet på bästa sätt. Så, det var lite inledande ord här. Då gör vi så att, är det så att ni har några frågor, så finns det möjlighet att svara på dem här nu. Innan frågor ska jag också säga det att landshövdingen hade ringt Thomas Johansson och uttryckt sitt deltagande och erbjudit också hjälp.
Så det känns gott med det stödet. Igår ringde Stefan Löfven och också framförde beklagan, delaktighet i sorgen och erbjöd också hjälp. Så vi är så tacksamma för allt det yttre stöd som vi har fått på olika sätt. Ja. Får jag flika in också då att Gustav Fridolin har hört av sig och erbjuder stöd. Och även Sveriges kommuner och landsting har hört av sig också. Att, vad vi gör nu det är ju löpande insatser som Dennis nämnde här på kyrkan, på skolorna. Vi gör det i samverkan med civilsamhället, till exempel då kyrkan med både samlingar som var i Örby nu och som kommer att vara ikväll i Skenekyrkan.